check it out. Ja, det är väl skönt att det finns en roll för alla i den här världen. En del kan dansa, en del får stå på scen och slippa dansa. Men jag vet inte om ni känner på samma sätt som jag. Så fort man hör den här Björnes magasinsången så blir det ungefär som riskgrynsgröt för själen. Man blir alldeles lugn och varm inombords. Jag ska hälsa er hjärtligt välkomna till Göteborg. Och fantastiskt roligt att så många har rest hit. Och säkert vet ni allihopa ungefär vad Göteborg är. Världens bästa, minsta storstad. Vi är fortfarande den typen av stad som är lite av varje. Industrin är fortfarande stark i Göteborg. Det är vi jätteglada för. Både SKF och Volvo lever och Astra, Zeneca. Och samtidigt har vi precis det som vi såg bakom oss för en liten stund sedan. Eller här på scen. En ung stad. Och mycket kultur. Och de unga människorna är ju på något sätt det som ger oss livet. Och är det någonting som jag inte vill välja bort i den här stan så är det alla våra unga människor. Och precis som många andra städer så är Göteborg en stad som är delad. Vi vet, det är ganska lätt att säga vilka stadsdelar där folk har det lite bättre och vilka stadsdelar där folk har det lite sämre. Vi ser det på folkhälsotalen, på ohälsa. Skiljer sig rejält mellan olika stadsdelar. Vi ser det på utbildningsnivåer och vi ser det naturligtvis i arbetslöshet. Det vi har funnit som det bästa redskapet just nu det är att vi läste tillsammans kan man säga hela staden Marmotrapporten Closing the Gap. Och där är fokuset naturligtvis det som jag nämnde förut, barn och unga. Tidiga insatser. Se till att få en ordentlig skolutbildning för så många som möjligt. Se till att utjämna de livsvillkor som finns för de allra yngsta i vårt samhälle. Mycket av ansvaret ligger ju naturligtvis längst ute i verksamheten. Och många har ett tungt jobb som jobbar ute i de stadsdelar som har den tuffaste situationen. Men visar inte vi från politiskt centralt håll att vi vill annorlunda. Då riskerar det att bli ett ännu tyngre jobb där ute. Och det är det vi försöker göra nu, verkligen, att visa på att vi tror och vet att det går att förändra. Naturligtvis inte bara med goda metoder utan också med reella skillnader som mer jobb, bättre skolgång och mer utbildning. Och det är där vi befinner oss idag i Göteborg. För att vi behöver, precis som alla andra, nya idéer, nya inputs och nya vägar att gå framåt. Så hjärtligt välkommen till Göteborg och hoppas ni får en riktigt bra konferens för det är ni väl värda. Tack så mycket.
ärade konferensdeltagare. Vi har ett program som jag tycker tar upp både breda och djupa ämnen. Jag tänkte, när man ska täcka upp alla verksamheter så är det ju så att det kan bli mer än mycket när det handlar om socialtjänst. Alltså, vi är ju en diverse handel av alla möjliga verksamheter och som täcker upp alla livssituationer från vaggan till graven. I år då är temat ledare i nöd och lust. Det vi vill spegla i den här temat det är utmaningen vi har att leda när lust, när nöden är stor och resurserna begränsade. Och det är ju ett stort och viktigt uppdrag vi har.